Vacker musik alltså. Okej, vi har varit här. Vi har varit där. Vacker musik alltså. Okej, vi har varit här. Vi har varit där. Vacker musik alltså. Måste bränna in mot planeten. Toshi Yanagana Sinawa. No hazards. Average gravity. Temperature, blah blah blah. Harmless. Let's land. Jag vill så harmless det är, för jag dör ju nästan varje gång jag landar med den här. Okej, jag är beredd. 1, 0. Drill. Jag har varit här. Jag har varit här. Vart på alla ställen är det dags att dra. Vi kan bara speeda utåt. Time to go. Oj. Vart åker vi nu? Månne. Hemåt? Frågetecken. Oh my god. Kolla här. Normal radiation fuel liquid planets, many molten planets. Låter hemskt. Zarinemosa, many molten planets. Many molten planets, many molten planets, many molten planets, all the fucking molten planets. Oh my fucking god. Allt där, ja. Ska vi ta den här då? Koppar, vanligt, metall. Metall och gas, det är vad vi behöver, tror jag. 36 000 parsecs, det har 2,5 gånger. Vintergatans storlek. Okej. Interception. Okej. Kontroll, farbror. Oh my god. No, thank you. What the fuck? Bye. Det här är säkert en del av plotten. I så fall kommer han svara mig igen. Är det här okej? Okay? Extreme environmental
Nej, tack. Cramping my style, man. Okej, här någonstans måste vi vända till. Kommer ihåg ungefär vilken riktning jag hade. Deadly. Okej, vi drar. Jag vill inte träffa dig. Bye. Coma, det låter det alldeles trevligt. Ja, vi ska få semester till Coma. Det här ser inte lovande ut, alltså, ärligt talat. Okej, jag måste väl snacka med den här jäveln, alltså. Jag får väl göra det. Detsamma.
här lite grann här. Puh. High risk. Låter inte kul. Vi drar till nästa stället. Vi claimer. Så knepigt som jag trodde. What is this? Let's heal them. Spend those credit gently in your account. So, man kann ja hier schlafen. The ultimate journey through the stars. Okay. Gel.
fora. Silicates. Nej, det skiter den. Jag har med koppar. Crystal skull. Han får inte medical kit. Det behöver jag garanterat. Hit och se vad de hade med. Welcome. Kan man kolla här på ens quarters och se vad de har att säga? Vi behöver fuel. Vi behöver fuel och skjuten redan nu. Det är hon som är landing pilot, of course. Kan vi säger ingenting speciellt här, va? Malaya, you ruined in such beauty. I would have stayed almost real. Stayed forever. Let's pull out. Someone saw. Så vi ser vad som finns här. Somewhat positive. Okej, vi har varit inne i den här saken. Jag är inte riktigt meningen att åka in dit igen. Det bara blev så. Jag tog in dit igen. Thank you.
10 credit for N-silicate. Take funds. Jag behöver någonting än alltså. Ska vi se hur vi tar oss tillbaks till det här nya stället. Precis nu så såg jag att det fanns en autopilot. Säkert fixas. Nej, inte fight. Det är obehaglig musik. Nej.
Smart att vi sparar lite pengar för jag vet inte om jag kan ta dem där. Deadly är den. Träffar gärna inte igen. Det här i alla fall. Mineable. We are jammed, sir. Mostly rock. Yes. Fantastiskt. Härligt. Det är trevlig musik. Lite Afrika-style. Och den gläckte igen. Mm.
Bara göra min grej. Hitta lite planeter. Och en low radiation star.
Oop. Verkar som att om det finns två stycken saker i ett asteroidfält så är det två stycken mineables eller explodables, men lite mer dyrbara saker. Ser det ut som koppar. Satsa rakt fram. Tur att jag inte var fighting igen. Är det tre grejer? Alrighty. Det var som verkar närmast. Snurr runt där, ett snyggt. There is quite a squeeze. Huh?
Den är inte pixel perfekt liksom. Det är rätt skönt. Försöker överleva. Emergency refueling. Den är under hälften i alla fall. Smiter vi nära här. Fortfarande ingenting. Drar in banan ändå lite mer. Måste in så jävla långt alltså. Okej, vi testar bara att toucha den här nu då. Innan också. Måste komma lite närmare. Ja, det här funkar i alla fall. Det här funkar. Men skölden tar stryk. Hullet tar stryk. Fruktansvärt. Den har två planeter. Low radiation. Det var också low radiation, så att det... Gas and helium. Vi måste ha mineraler för att kunna få mer jumping capabilities.
kommer snabbt. Jag måste skynda mig så han inte har mig. My god, my god. No, no. Oh, han ska bara till mineralfältet. Sen jävla lotto. Ingen jag har träffat det så trevlig. Ingen. Det här är min grej. Tighta squeeze, no? Oh, han bara... överlevde. Nummer ett, hull repair. Kan ju inte riktigt brinna i rymden alltså. Time to go. Guld repair hall. Jag har massor för refill. Thank you.
Snapped. Helium, hydrogen. Mineraler. Lite metall. Som är närmare. Den har el eller gas i alla fall. Den har koppar och metall. Metallrullar. Nej.
gör det jävla... Vi kan inte dra, vi måste in i skeppet. EM Refinery. Jag har inte tillräckligt. Kan vi hela upp det här då? Ja. Oops. Major hull repair. Vi kanske ska vänta med den. Ingen vill ha benet. Thank you.
Oh my god. Styles available.